Vad sa du? Vad sa du då? Kan du säga något? Fick du kaffe hemma hos mamma och pappa? Ja. Ja, det låter det som, jag vet inte. Är det en liten goding? Tittar du på Becka då? Nyklippt och fin. Det blir skönt att sova här. Hej Smilla. Nu blir det en lång film. Smilla. Smilla. Nu ska jag titta. Du är nästan en filmstjärna, tror jag.